Hans och Greta. Det var en gång en fattig skogshuggare som hade två barn. En pojke vid namn Hans och en flicka vid namn Greta. Tråkigt nog hade de en styvmor som inte brydde sig om dem alls. Familjen var verkligen riktigt fattig. En dag sa styvmorn till fadern: "Det finns ingen mat på bordet. Vill du att jag ska dö? Vi måste lämna barnen i skogen så att de får klara sig bäst de kan." Den arme skogshuggaren kunde inte säga någonting. Men Hans hörde vartenda ord och passade snabbt på att plocka upp några runda, vita stenar från gården. Nästa morgon begav sig skogshuggaren och hans fru av till skogen med Hans och Greta. Den förtvivlade fadern hoppades att hans barn skulle överleva i den hemska skogen. Hållandes lilla Gretas hand gick han bredvid sin fru. Men den förståndige Hans gick lite bakom och lät de runda vita stenarna falla till marken längs hela vägen. När föräldrarna hade lämnat dem och gått sin väg följde Hans och Greta bara stenarna raka vägen tillbaka till stugan. Skogshuggaren var lättad av att se sina barn återvända, säkra och oskadda. Han kramade dem nära in till sig och tänkte att allt skulle ordna sig nu. Men så var inte fallet. Den grymma styvmorden fortsatte klaga genom hela middagen och tvingade skogshuggaren att lova att barnen skulle väck. Den här gången kunde inte Hans hämta stenar på gården, så han gömde en bit bröd istället i fickan. Nästa dag släppte Hans små brödbitar längs hela vägen. Men vad han inte tänkte på var att fåglarna åt upp allt bröd så fort han släppte det. Den kvällen, när barnen försökte hitta vägen hem, fanns det inga brödbitar som kunde guida dem. Förtvivlat, vilse och rädda fick Hans och Greta spendera en mörk och hemsk natt i den djupa skogen. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Konstiga ljud skrämde lilla Greta och hon klamrade sig fast vid sin bror. Oroa dig inte, kära Greta, sa Hans till henne. Vi kommer definitivt att hitta vägen tillbaka hem imorgon. När Hans och Greta vaknade nästa morgon såg de en liten märklig stuga rakt framför deras ögon. Det verkade som om stugan var en enorm bakelse. Och mycket riktigt, det var en enorm chokladtårta. Väggarna var täckta med godis och klubbor fungerade som skorstenar. Fönsterpanelerna var gjorda av glasyr och blommor i form av munkar växte överallt. Det fanns lakrits och citronkarameller, chokladbitar och lönnsirap. Barnen bröt av massa bitar och började äta, hungriga som de var. Aha! Utropade en äldre kvinna när hon överraskande dök upp vid ytterdörren. Åh, men kom in, kära små barn. Det finns delikata pannkakor för er här inne och pepparkaka också. Strax satt Hans och Greta vid den gamla kvinnans bord och åt den bästa måltiden i deras liv. De var så glada över att ha hittat stugan och tyckte att den gamla damen var mycket snäll. Men den gamla damen var egentligen en hemsk, elak häxa. Hon brukade locka små barn med hennes magiska stuga. Sen gödde hon dem och därefter åt hon upp dem. Flinade hon medan barnen sov. Pojken kommer att bli en utmärkt måltid när han har blivit gödd. Häxan kastade den stackars Hans i en bur och proppade honom full med all sorts mat dag ut och dag in. Lilla Greta tvingades att skrubba golven och göra allt hushållsarbete utan en minuts vila. Så en dag bestämde sig häxan för att det var dags att äta upp Hans. Ge mig rovorna och morötterna, din lata flicka! Skrek hon åt Greta samtidigt som hon rörde om i en gryta med buljong. Den tillagade Hans kommer att smaka delikat med lite varm grönsaksbuljong. Den stackars Greta ville inte att hennes bror skulle dö och hon försökte desperat hitta på något sätt att rädda honom. Just då såg hon att den gamla häxan öppnade ugnsluckan och lutade sig in mot den för att se om det var tillräckligt varmt. Greta sprang snabbt fram till henne och med en mäktig knuff bakifrån lyckades hon knuffa in den gamla häxan i elden där hon skrikandes brändes till aska. Sen befriade Greta sin bror från buren och tog honom till ett rum fyllt med skatter.
Hon hade hittat rummet medan hon städade stugan en dag. Låt oss ta med allt detta hem, kära Hans, sa hon. Sen kan vi leva lyckliga med vår pappa i vår stuga. Hans hittade häxans hästkärra bakom stugan. Det var en magisk kärra med en magisk häst. Hästen gnäggade en gång och så fylldes hela vagnen med skatterna. Han gnäggade igen och galopperade iväg med barnen till deras stuga utanför skogen, medan häxans magiska stuga föll i bitar. Skogshuggaren hade kastat ut sin elaka fru och sagt åt henne att aldrig mer återvända. Han satt moloken utanför stugan när han tittade upp och fick se sina barn komma springande mot honom. Så blev då familjen återförenad och de levde alla lyckliga tillsammans med deras helt egna magiska hästkärra och alla rikedomar i hela världen.